Hej allihopa och välkomna till en alldeles ny video. Idag ska vi prata om Den perfekta macken av brittiska författaren Alexis Hall. Den har boken i andra delen i trilogin London kallar. Vi har redan pratat om första delen, Den perfekta pojkvännen. Ni kan gärna titta på recensionen och läsa den innan ni fortsätter med videon. Eftersom det kommer att vara några spoilers. Den perfekta macken gavs ut ursprungligen på engelska 2022. Vi har Kristina Mansika att tacka för översättningen till svenska som gavs ut i år. Som en första delen har jag lyssnat på ljudboken uppläst av Daniel Höverg. Boken är uppdelad i 4 delar, varav 3 fokuserar på ett bröllop och 1 fokuserar på en begravning. I slutet av första boken bestämde sig Luke och Oliver för att fortsätta vara ihop. Och de har bott tillsammans i 2 år nu och varit ihop i nästan 3 år. De har en ganska balanserat, bra och medvuxet förhållande. Början av andra boken fokuserar på Lukes bästa vän, Bridgets bröllop. Luke är hennes hedersstjärna och har organiserat en singelhippa. På festen springer Luke på Miles, sin ex, och hans fästman. Miles bjuder honom på sitt bröllop, även om de inte har setts i flera år. Luke är förvånad och vägrar att ens fundera på det, eftersom Miles svek honom när de gör det slut. Men då bestämmer han att han ska gå med Oliver så att de kan bara gå vidare en gång för alla. Det är ett jättegay bröllop med regnbågsfärgade dekorationer och en drag queen som officiant. Det gillar och uppskattar Luke, medan Oliver känner sig inte alls representerad av allt det där. Efteråt blir de bjudna till en av Lukes arbetskamraters bröllop. I det här fallet är det motsatta. Det är en religiös, traditionell och heteronormativ ceremoni, vilket Oliver identifierar sig lite mer med. Luke kritiserar det hela och frågar Oliver om han inte tycker att det är orättvist att de aldrig skulle kunna gifta sig i kyrkan. Han vill att Oliver ska känna sig bekväm och vilja vara en del av den enda sidan av queerkulturen Miles bröllop representerar, och insisterar mycket på det. Det är ett viktigt ämne i boken. Hur man kan leva ut sin sexualitet på olika sätt. Men samtidigt blir det ett återkommande diskussion och en anledning till bråk mellan Oliver och Luke. I slutet börjar Oliver till och med tänka eller fundera på om han tänker så på grund av interioriserad homofobi och hans föräldrars fördomar. Som titeln får oss att tänka, ska Luke och Oliver gifta sig? Luke friar till Oliver utan att tänka mycket på det, och han tackar ja. Men stressen om vilken typ av bröllop de vill ha får dem att inse att de kanske är lite för olika. Luke börjar då fundera på om de kanske inte är menade för att de ska gifta sig. Att deras förhållande var bra och fungerade som det var förut. I slutet har de en hjärtlig konversation och det visar sig att ingen av dem ville verkligen gifta sig. Alltså ställer de plötsligt in bröllopet. De beredade för alla deras vänner och familjen. Och ja, det är det. De går helt enkelt tillbaka till ruta 1. Det var inte vad jag hade hoppats på. Jag förstår vad författaren försökte åstadkomma. Det är viktigt att prata om äktenskapets betydelse i samhället. Det är vad som förväntas när man är i en viss ålder och alla omkring börjar gifta sig och till och med ha barn. Men det är inte ett måste för att ert förhållande ska fungera och för att du ska vara lycklig. Det känns som att allting går fram och tillbaka hela tiden. Karaktärsutvecklingen vi såg för första boken bara kastas ner på golvet. Särskilt när det gäller Luke. Han beter sig och svarar impulsivt. Även när de andra har problem är han lite självupptagen och tänker mest på hur det kan påverka honom. Det gör mig lite besviken, måste jag säga. Den perfekta macken har samma humor och är ganska cheesy som man kan förvänta sig av en romantisk komedi. Men den tar också upp några frågor på ett mer seriöst sätt. Ibland kan man undra om boken kommer någon bort eller om den är lite enformig eller till och med allt för lång för det som händer. Låt oss bara säga att jag har blandade känslor.
Jag hoppas verkligen att tredje delen är bättre. Har ni läst boken eller Den perfekta pojken? I så fall kan ni skriva en kommentar och säga vad ni tycker. Ni kan gärna rekommendera andra romantiska komedier. Det var allt för idag. Jag hoppas att ni gillat den här videon och vi ses snart igen.